8, Vilken procentsats? 20%, 23%, 26%, 30%, 33%, oj, eller 50%. Hör ihop med. Så vi ska titta på A. Varannan, till exempel. Jag, du, inte jag. Jag, du igen. Hur många är jag? 3 stycken av 6. Så det är 3 stycken av 6. Det är 1/2. Eller som vi har sagt, förlänger vi den till 50, så har vi 50 hundradelar. Och det är 50%. Så A motsvarar 50%. Vi tittar på B, vad säger den? Cirka 1/3. Så 1/3 egentligen, om man tittar på här nu, 1/3. Om vi dividerar den så får vi 0, om vi, det är 10, så 3, 1 kvar, så 3 igen, det fortsätter så, 3 igen. Så om man använder bara 33, 0,33, det är nästan som är 33 hundradelar. Så 1/3 är cirka 33%, som ni ser här nu. Så att 1/3 är cirka 33%. C. Vad är C? Drygt 1/4. Drygt. Mer än betyder det. 1/4. Om vi, ni vet det här redan, om vi förlänger den här med 25 så får vi 25 hundradel. Och det är 25%. Så det ska vara mer än 25%, och vilken av det, vilken är det? 26%. Så svaret ska vara 26%. Vi tittar på det. Ser det. Knappt 1/4. Knappt 1/4 betyder mindre än 1/4. Det ordet knappt betyder mindre. Så det måste vara mindre än 25%. Vi har gjort redan här. Det är exakt samma där. Det är också 1/4. Så 25% mindre än det. Vad får vi där då? 23%. Och 4, D, E. 3 av 10, alltså 3 av 10. Och det är, om vi förlänger det med 10, förlänger med 10, så får vi 30 hundradelar. Så har vi 30%. Så får vi 30% där. F, säger F. Var femte betyder vi har 1, 2, 3, 4, 5. Det betyder det. Och sen 1, 2, 3, 4, 5. Så, som ni ser här, det finns 2 av 10. Det är den som betyder det. Var femte eller 1/5. 1/5 eller 2/10. Och då har vi, om vi förlänger den med 10. Med 10 så har vi 20. Hundradelar, eller 20%. Så ser ni redan att det är 20%. Så har vi tagit allting redan. I A, det är 50%, B är 33%, C är 26%, D är 23%, E är 30% och F är 20%.